Cancingnya Babe, ketemu lagi sama Poika. Ya, di vlog weekend kali ini, sekarang ini hari Jumat jam 4:30 sore, tanggal 19 Februari. Poika sama Bang Sabeni lagi nyetir. Kita mau ke rumah Po Ani, ketemu Ted, terus mau ketemu Kavia, Kol, dan Gustaf, karena Gustaf besok ulang tahun. Jadi rencananya kita mau ya rayain kecil-kecilan aja sih, keluarga aja. Dan nanti juga Poika mau bikin beberapa video. Ganti tangan dulu ya. Mau bikin video tentang pertanyaan siapa yang lebih tahu Ted. Jadi nanti Poika mau tanya Ted, nanti biar mama papanya yang jawab. Jadi mama papanya siapa yang lebih tahu Ted. Jadi ini video Poika terinspirasi dari Teh Andini Overview yang tinggal di London ya, vlogger juga. Kalau kalian belum tahu, nanti kalian subscribe aja. Jadi di situ Teh Andini nanya anaknya. Nah, Poika terinspirasi nih, pengen coba tanya soal Ted ke apa Ani sama Roger. Dan nanti Poika rencananya mau tanya Kavia sama Ani tentang Poika. Mereka tahu nggak nih banyak soal Poika. Jadi nanti bakal banyak video-video bareng sama keluarga juga. So ikutin terus Poika. So ikutin terus vlog Poika. Dan hari ini sebenarnya sih bukan ini aja sih, bukan info penting ya. Ini hari pertama head, jadinya perut Poika agak kram, sakit banget ini. Biasa dah hari pertama, hari kedua tuh pasti kram gitu, jadinya bikin kurang mood. Tadi juga si abang udah saya ngomelin baik lama. Gitu, Poika udah dandan dari jam 2, udah ngepak packing segala macem, tapi si abangnya masih gawe, nungguin dia lama banget. Dan hari ini udara plus 1, jadi jalanan tuh licin banget, udah licin, terus apa namanya berkabut. Jadi tuh kalau udah plus 1 atau plus 0 itu es itu mencair, dan itu yang bener-bener suhu dimana tuh sangat-sangat berbahaya buat kendaraan. Jadinya tuh harus hati-hati banget bawa mobil. Jadi Poika mau ngasih tunjuk kalian ya gimana cuaca hari ini. Oke? Jangan lupa di like, di subscribe, di share ke mas kalian, terus silahkan lonceng di situ. Di Swedia dengan suhu 1 derajat, jadi tuh pada cair gitu esnya cuy. Sorry ya kalau goyang-goyang. Jadi tuh harus hati-hati banget jalan. Udah gitu berkabut, tuh seperti yang kalian lihat ya. Kalau aslinya berkabut banget, nggak tahu kenapa di kamera nggak begitu kelihatan berkabut, padahal mah berkabut banget cuy. The next day. So Ani, open. Berkaya Yora. Hey abang Alin cancingnya Babe. Kom igen. Ya, hari ini saya sama Roger mau menjawab pertanyaan dari Ted. Yuk, kom igen. Kom igen, du kan ju. Kom igen. Hej allihopa! Så. Kom igen nu Annie. Hej allihop. Hej allihopa! Hoppas ni har det bra där hemma. Nu vi börjar från början. 1, 2, 3.
Hej allihopa! Hoppas ni har det bra där hemma. Oh, vadå? Hej allihopa! Hoppas ni har det bra där hemma. Hai semuanya, semoga kalian baik-baik aja di sana. Kami, Roger, Ani, Ted. Oke, akan menjawab 10 pertanyaan dari Ted. Apa pertanyaannya tadi, Kak? Oke, jadi di sini Po Ani sama Roger akan menjawab 10 pertanyaan yang udah Po Ika dan Ted buat. Jadi challenge-nya di sini, who knows better about Ted? Så Roger och Annie ska svara på samtidigt. Vilken som svarar rätt, då får 1 poäng, eller hur Ted? Poäng 1. Jo. Och sedan om man får 1 och 1 då blir det 2 poäng. Okej. Vill du sitta bredvid mamma och pappa? Nej. Okej Ted, vi ska göra första frågan. Ta-ta-ra-ta-ra! Första frågan är: vem är Ted bästa kompis? Ted, du ska räkna 1 till 3. Va? Vem är Ted bästa kompis? 1, 2, 3. Oskar. Nej, det är inte Oskar. Det säger jag. Ja. Vad är det Rami? Det är bara fram. Nej, vänta Ted, du ska inte svara än. Vänta till mamma svarar först. Nära lekplatsen. Olle. Olle! Nej. Nej. Det Nej. inte vara. Ska vi svara på den Ted? Saga. Vem är Ted bästa kompis? Tim. Tim. Borta Tim. i backen. Okej. Okej, ingen poäng. 0-0. Linus ska räkna. Så, fråga nummer 2. Vilka är Teds favoritdjur? 1, 2, 3. Katt. Fisk. Dinosaurus. Det är tiger och dinosaurier. Yeah, mamma fick halva! Tiger, pappa. Vad inte vi det? Och Men dinosaurier. katten är ju som tiger. Ja. Tiger. Så mamma fick en poäng, va? Ja. Okej, en poäng till Annie. Okej. Fråga nummer 3. Vilka är Teds favoritglass? 1, 2, 3. Piglin. Glassbåt. Svara Ted? Svara. Cool glass! Ja, kul glass är gott. Jättegott. Nej, det var inte det som han svarade ju mjukglass och isglass. Du. Jo. det är kul glass. Det ska ju vara kulor med Jag Niklas. gillar 3 glasser. Okej, cool glass, mjukglass och isglass då. Allihopa. Då är vi rätt. Det är bra Ted. Piglin. Okej. Så, frågan nummer 4. Vilka är Teds favoritspel? 1, 2, 3. Minecraft. Jag frågar ju vilka. Det var pappa som skulle säga. Det måste vara mer än 1. Okej, Minecraft och Mario. Yeah! Hur många poäng om? Nej, jag tappar räkningen. Du kan räkna sen. Det var så falafel. Den var inne. Okej. Ted, är du redo? Fråga nummer 5 nu. Vilken är Teds favoritsport just nu? 1, 2, 3. Skridskor. Ja! Hockey. Vilken då? Hockey med. Hockey med, men du sa det bara skridskor. Alltså vet du just... Okej. Då pappa fick 1 poäng, mamma 1 poäng.
Ja. Okej, vad bra. Ja. Det accepterar jag inte. Fråga nummer 6. Vilka är Teds favoritsagabok? 1, 2, 3. Nalle Puh! Den Ja. som pappa läser. Mamma läser det också ibland. Och en till då? Nalle Puh. Nalle Puh, boken med tiger. Mm. Mm. Nalle Puh tiger? Nej, Nej. Nalle Puh är Nalle Nalle Puh. Puh. Det är vi ju tiggare med. Okej. Och Med grisar. sina stora skutt. Gillar du Nalle Puh eller gillar du, vad heter den? Tigern som heter, vad heter Han är tigern? inte bara tiger. Bara tigern? Okej. Nummer 7. Vilken är Teds favoritgosedjur? 1, 2, 3. Fisk och Jussi! Gosedjur? Tiger! Nej, Pelle! Nej. Goss. Svara då. Hajen. Jag berättar. Han gillar aldrig vara med när han ska sova. Det var ju fisken och Jussi. Men det var ju, jag håller med. Det Ja, var hajen Det ja. är klart, för det är jag som har legat och värmt upp den. Ja, klart. Okej. Eller mamma. Fråga nummer 8. Vad är som Ted inte gillar? 1, 2, 3. Räkor! Grönsaker. Johan äter grönsaker där. Jag gillar inte så. Räkor gillar du inte Nej, va? men maten kommer snart. Lugn mamma, lugn. Pappa lugn. Som han inte gillar. Vad var rätt svar då? Eller ska den få Vill du svara det? förtydliga frågan? Det är mycket man inte gillar, tänker jag. Den vilka som du inte gillar. Och grönsaker och... Nej, inte mat. Det var någon saker som du inte gillar. Du gillar inte städa? Nej. Han gillar Det är inte jag heller. någon fråga sova. Vad heter den? Jag gillar inte att sova. Men ibland gör man Du tycker ju inte om det. att gå och lägga dig. Nej. Det gör du inte. Okej. Det ska vi göra snart. Ja. Nu kommer det mat ni mamma pappa. Men det var Vilken är mat som Ted inte gillar? Det finns 3. 3. 1, 2, 3. Räkor, majonnäs och lök. Fel. Spagetti och köttfärssås. Inte gillar pappa. Ja, spagetti och köttfärssås. Hamburgare på Max. Nej! Eller korvar. Nej pappa. Där, har pappa missförstått något eller? Eller har jag dåligt svenska pappa? Har jag missförstått? Vad var det då som du inte gillar? Jag gillar inte grönsaker, inte fisk och inte potatis. Men potatis och sås är ju gott ibland. Men Ted, när du kommer och hälsar på i Västerås, då kan vi äta bara potatis och så kan vi lära dig detta. Och fisk. Nej, det var inte roligt. Nej. Nej, då, gör vi inte, då ska vi inte göra så. Nej. Nu är sista frågan mamma pappa. Hur många poäng nu om? Jag har ingen aning. Det är inte så många. Då jag måste Du får kolla en gång till. Men jag har en viss liten misstanke att Annie har en poäng med. Ja. Kanske. Vi kollar sen. Kanske, vi får kolla. Vilken är Teds favoritmat att dricka? 1, 2, Köttfärssås. 3. Köttfärssås. Och Dricka då? tesosro. Det är potatisosro. Men du, vad säger du då? Du får inga poäng om inte så. Ja, han tycker om att dricka mjölk med chokladsugrör. Det finns Ja, något det är annat gott. som jag gillar. Okej. Och så hamburgare på Max. Det är ju gott. På riktigt. Vill du svara det? Du säger du gillar köttfärssås. Okej. La- Chicken. Chicken. Dricken. Den som Sofia brukar shoppa. Ja, fraffe!
Den andra? Kaffe. Ja, alltså frappe. På McDonald's. Frappe. Det Och skulle den vara gott. där som köpte hos mormor, det botolsås då. Nej, inte den mamma. En till. Han vill ni svara en till. Oh boy. Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. Och det finns också en maträtt till som du gillar mycket, eller hur? Bakso! Nej, inte köttfärssås, men det är också en pasta med köttfärssås. Spaghetti! Nej, det man lägger i ugnen, mamma. Lasagne! Ja, Lasagne! Vad bra! Ted gillar Linus lasagne. Gör det inte? Men jag har min lasagne i kylskåpet hemma i Västerås. Ja, vad gör den där? Du kan äta den här. Ja. Så Ted, mamma och pappa var duktigt! Då får du ge en kram till båda. Ja, du får göra. Mig först. Grattis att de var duktiga. Du får gratulera. Börja på mig. Nej. Du ska blunda. Börja på mig. Dåligt. Tugga, kopp. Jag vann! Men aj! Ja! Vad bra du är Ted! Ja. Så, vilken frågan som gör er lite chockad då? Som inte, kanske ni tänker inte före? Vi glömde vad är frågorna. Men och det är om gosedjur, ni ser ju väldigt chockad. Hajen. Inte Hej! plats i mamma och pappas säng va? Nej. Men det har vi en liten haj med oss. Den där lilla gröna. Ja, En lilla... Duktigt! Tack Roger! Och Ted också! Ya, terima kasih Bang Roger, Po Ani yang mau ikutan challenge soal Ted. Jadi ada beberapa pertanyaan yang bisa dijawab dan tidak bisa dijawab, dan ada beberapa pertanyaan yang bikin mereka shock. Ya. Ternyata jawabannya salah. Jangan lupa di like, di share, di subscribe, dan dinyalakan loncengnya Bang One. Uhuy, cepak-cepak. Kiss bye. Dadah.